dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. God morgon! Stora nyheter idag, Malin, eller hur? Ja, men det kan man väl minst sagt säga nu när det springer kändisar från höger och vänster här på våra gator. Och även i mitten också, eller hur? Precis. Äntligen så är det officiellt. Ny center i juniorlaget, Elias Kron, son till legendaren och NHL-proffset Mats Kron, som nu alltså väljer att flytta hem från USA till sin hemstad där Elias nu alltså ska spela i pappas moderklubb Oskarshamn Eagles. Det här är så himla häftigt. För vem vill inte ha en Kron i sitt lag? Vi hoppas ju såklart att han ska ta en plats i A-laget. Men det som också händer med det här är att det ökar på konkurrensen rejält för de övriga killarna i laget. Och då tänker jag ju framförallt på vår nuvarande första center Ludde, alltså Ludvig Johansson. Ja, han har haft en jättefin utveckling, men han kommer få det hett om öronen nu, helt klart. Det kan bli tufft att knipa den här A-lagsplatsen, för jag vet inte, jag tror kanske att Ludde får steppa åt sidan, eller vad tror du? Ja, alltså hur som helst så kommer han ju få jobba sjukt hårt med tanke på vem det är som utmanar honom. Men Elias å andra sidan, han har ju också ögonen på sig från alla håll. Och det har ju hela familjen egentligen. Jag antar att du inte har missat dokusåpan där, nej. Nej. Vilket gör att vi numera har en hel drös med Kron som är superkändisar allihopa. Ja. Jag följer Felicia, syran där. Hon lägger upp jättemycket intressanta grejer. Det tycker du är. Om hockey då, eller? Ja, ja, en del om hockey måste jag säga. Hon lägger upp en hel del saker om Elias. Okay. Främst annat också såklart. Exakt. Det var lite det. Undrar hur ni är. Spännande dag idag, va? Då är jag samma skola som syskonen Kron. Det måste vara peppigt. Fortsättning får ni cykla. Va? Ja visst, gratis motion. Alltså din koppertid måste ner med någon minut. Men det fixar du, Elias. Det kommer att ta ett tag. Ni kommer att bli skitbra där. Det tror jag också. Fys. Sluta. Ta hand om Elias. Det är en stor omställning för honom där. För honom? Ja, ja, för dig med såklart. Baby, jag behöver också komma in. Hallå. Kan jag få ta min tandborste i alla fall? Så mamma. Jag är lite nervös. Nej, vadå? Wow. Fin du är. Alltså, känns det inte så gjort att använda feminism ursäkt för att lägga upp bilder på sina tutter. Men alla får göra vad de vill, men lägg inte upp nakenbilder och kalla kroppsaktivism. Jag vet inte. Men vadå, vad har jämlikhet med hennes naken insta att göra? Ingenting. Vi kanske också borde posta en bild på våra tutter.
För feminismens skull. Seriöst, sen första dagen. Han har kört bortamatch med din morsa. Käften. Ska inte jag vara i hallen och testa hisen? Hur fan kom du in? Mystisk. Hemlighet för. Ja, han är en kriminell jävel den där. Måste jag ha en inbrottssäker från honom nu? Det var väl det typen. Den här skolans värdegrund är mångårig. Där nere sitter han. Kronprinsen. Hallå, gjorde den allihopa? Jag har höga krav på dig som sommarlov igen. Tillsammans ska vi göra det här till era absolut bästa år. Alla kämpar vi för er. Gud, vad tönt. Vi ska få en så bra tid här som möjligt. Tillsammans ska vi göra de här åren till ett bra försök! Ja. Vi börjar med musikklassen. ES 18A lämnar salen. Sen kan resterande klasser följa efter i ordning. TE 18A, sen B. Så tar vi samhälle 18A och B. Du inte valdes det? Nej. Verkligen inte. Säker? Tror du? Okay. Förlåt, jag tror det där är mitt. Jaha, nej men jag fick en lapp och det... Sorry. Det är lugnt. Hej, Felicia. Ami. Hej. Så vi är skåpkompisar. Mm. Hur känns det att vara hemma igen då? Jag är inte hemma och hemma, så... Jag har ju bott i Boston hela mitt liv, så... Jag vet inte om det här är hemma. Men det här är ingen Times Square-drift här, alltså. Nej, precis. Vet du vem den där blöta killen är? Ja, Ludvig Jonasson, tror jag. Eller, alltså, jag vet att det är han. Typ hockeykille. Ja, det kunde man ju räkna ut. Vadå då? Tajta jeans, fula sneakers, hoodie. En touch av dålig attityd. Precis som min bror. Ami, kommer du? Hej. Hej. Felicia. Ja, det är du som är Felicia Kron. Välkommen. Eller vad säger man? Tack. Men vi ses sen. Tjena! Tjena! Vad bra. Tjena, kör vi. Första ispass, tagga. Kom med! Vad fan vill du? Okej, killar, kan jag få 2 sekunder? Här är Elias, han ska börja spela med oss. Tycker vi välkomnar honom med en varm applåd. Jag sätter det där borta. Ses vi på isen om 17. Elias. Jag är garanterat skallig. Tror du? Ja, fan. Det är bara att titta på honom. Adam, för helvete! Kom då! Bra. Tjena. Tjena då, Mats. Hej. Hej. Jens. Ja, Mats. Ja. Trevligt att träffa dig. Ja, tack. Tack så mycket. Skitfint att vara hemma igen faktiskt. Det är det. Ja. Han var jäklar. Jag har full koll på dig. Ja. 20 år sedan. Jävla bra match. Ja, det var det va? Slå dig ner. Ja, tack. Har du en stund över? Ja, men självklart. Ja. Vad har du på hjärtat?
Ja, jag ville bara snacka lite, höra hur du tänker kring Elias och sådär. Elias? Ja, men han är ju en grym spelare. Vi är jätteglada att få hitta en sån talang. Det... Om du frågar mig, det är bara en tidsfråga när han går upp till A-laget. Alltså, jag förväntar mig inte alls att han ska få någon särbehandling eller så. Men jag menar, ni har ju väl ingen annan spelare i ungdomslandslaget här i stan vad jag vet. Så att, jag tänker bara att alla skulle tjäna på att ge Elias så mycket speltid som möjligt. Ja, absolut. Nu har vi inte haft första träningen än, men... jag tror det är bättre att prata med Kjelle om det där. Jo, jag vet. Men jag vet också hur Kjelle funkar. Han plockar inte upp någon om inte du som ungdomstränare har gett klartecken. Liksom. I långa loppet så måste man ju också tänka på vad som är bäst för klubben och stan. Eller hur? Man får ta ner sin hybris lite. Ja. Bra killar! Var det jobbigt? Käften. Varför du inte ha någon jävla underutsfett, lilla fjolla? Alltså, han är fan rätt bra alltså. Ja, fuck. Kör, Vansa. Krossa inte totalt. Ja, ställer vi upp för stålspel. Kom igen! Hör att han tränar skott med kärran och bodde i Boston, alltså. Tror du? Farsan sa ju att älvorna så ska inte St. Louis kanske komma. Ja, det vore fan mäktigt. Spelar ingen roll för dig, han kommer inte kolla på det ändå. Bra, Ludde! Kom igen nu! Stor rink. Chef. Det var jobbigt. Bra jobbat, killar! Kul att vara på isen igen. Ser lite sommartrött ut på vissa håll. Jag nämner inga namn, men... Adam. Fan, har du gjort det i sommar? Brudar. Det där blir vackert. Ni som ska köra extra med A-laget på tröjor av PGR. Vi andra ses imorgon. Bra jobbat! Fan, vi hörs sen. Eller? Kom igen, öka. Över gubbarna. Ska du in eller? Det, alltså jag väntar på min bror. Omklädningsrummet ligger precis här. Det är du som är Ludde, va? Ja. Det lär nog ta en liten stund för din brorsa. Han spelar med A-laget. Oh, sweet. Du måste stå här i två timmar till då. Bästa fanet eller? Största. Ja, samma. Nej, vilken grym pojk det där. Talangfull, riktigt duktig alltså.
Vad lyssnar du på då? Lite allt möjligt faktiskt. Jag har en spellista som är rätt så god. Den är precis lika lång som härifrån och hem. Vill du dela? Ja. Jag skriver i mitt nummer. Ja. Måste kunna ta en smäll. Ja, men du. Skynda på nu så... Duscha får du göra hemma. Jag såg han i Boston. Kanye. Men han sög. Måste vi ha fett att se honom live ändå. Ja. Hej. Hej, han kommer snart. Ja. Pappa är Ludde. Han spelar också i A20. Kul att ni har flyttat hit, verkligen. Ja. Apfett. Tack. Ja, men... ja, vi ses. Ja, det gör vi. På riktigt. Vad? Jävligt. Men vad? Ja, fan, du kan väl låta honom komma in i laget i alla fall. Han behöver fokusera nu, utan störningen. Men vad har jag gjort? Men Jesus fucking Christ. Jag sitter kvar. Ja. Har du ont eller? Nej, det är lugnt. Alltså jag stötte inte på honom. Du vet ju att jag vill ha så lite med hockey att göra som det bara går. Du vet ju det. Hallå. Hej. Hej. Gud, vi ses överallt du och jag. Ja. Det är inte världens största stad. Liksom. Nej, just det. Men vad har du gjort då? Nej, men brorsan tränar ju så att jag väntar på honom och farsan. Det ska bli höst. Segt. Träffar han, vad heter han? Lute. Va? Ofta? Vem har vi här då? Det är Ami, hon går i min klass. Ja, ah, vad kul. Hej. Trevligt. Mats. Amen. Det finns både rutiga och randiga så du får välja. Petra Samuelsson. Ja, mamma, där är Felicia från min klass. Hej. Hej. Felicia. Hej. Kul. Ja. Hej. Hej. Shit, det var inte igår. Nej. Det ser ju precis likadan nu. Fortfarande som 19. Ja, det måste vara något med vattnet. Vet, kraftverket. Vi ska gå. Ja, så våra döttrar går i samma klass tydligen. Jaha. Ja. Du jobbar här. Ja. Ja. Men resten är vi måste gå. Vi skulle ju hämta Sissi. Har du också två? Är det hunden? Ja. Vi måste gå. För ja. Okej, vi ses. Det gör vi. Ja. Men vad är det? Elias, ta det lugnt. Herregud. Ja, vi tar båda. Hallå, känner ni varandra eller? Det är inte sagt. Du sa på den här tv-scenen om de var typ så här töntig. Är ni kompisar nu då, du och hon? Vad heter hon? Felicia. Ja, kanske. Jag vet inte. Vi hoppas de blir kvar i stan då. Men då ska de inte bli det.
Det är väl en jävla skillnad på att prata med en gammal bekant och att ragga på sin brorsas lagkamrat. Raggade du för fan inte på? Lägg ner nu. Hela flytten har väl varit mycket svårare för Elias än för dig. Han har offrat så otroligt mycket där borta, ska du veta. Men alltså, jag får inte ens ha kompisar. Men tyst med dig! Så du är så jävla barnslig, håller på och tjafsar om någonting som ska... Det ska bara vara så förbannat solklart! Du lägger ner honom, fattar du det? Bra. Så. Ja, men då kollar vi ner oss lite. Tänkte laga lite pannkakor, jag är så jävla sugen på pannkakor. Ask me no questions, I will tell you no lies. Careful what you wish for. We're looking for angels in the darkest of skies, saying that we want it more. I feel like I'm falling, but I'm trying to fly. Where does all the good go? We're looking for answers in the highest of highs.